Ibland vet ni så kan man drabbas av en svullnad i fötter och ben och händer. När det är varmt, eller under en graviditet, eller om man har suttit still länge på en flygresa. Det är inte lymfödem. Lymfödem är en svullnad i kroppen som orsakas av att lymfsystemet inte klarar av att transportera bort vätska i vävnaden. Ibland så syns den inte på utsidan, utan man kan ha en tyngdkänsla eller pirrning i området. Plötsligt så kan man upptäcka att det är svårt att få på ringen eller att ta av ringen. Skon kan bli trång, kläderna sitter för tajt. Ibland så kommer den här svullnaden smygande. Och då är det ju svårt att upptäcka den i tid. Om du misstänker att du har ett lymfödem, då är det jätteviktigt att du söker läkare och att du får rätt diagnos. Lymfsystemet klassas som en kroppsdel och skador på lymfsystemet är en diagnos. Viktigt är också att träffa en lymfterapeut som kan hjälpa en med information och råd och tips. En bra lymfterapeut kan coacha dig genom djungeln av information och lära dig hur du själv ska kunna förbättra din situation. Ju tidigare du får hjälp, ju bättre förutsättningar har du för att hjälpa ditt lymfsystem och också förhindra en försämring.